heter? Det är en svensk manlig skådis. Ganska stor näsa. Lite udda namn. Udda namn? Ja. Womba Womba? Nej. Nej? Nej. Då har jag ingen aning. Varmt och hjärtinnerligt välkomna till ännu en utsändning av Anders och Måns. Idag så ska vi laga inälvsmat och så ska vi svara på den klassiska frågan: vad kom först? Hönan eller Windows XP? Men detta är trots allt public service och det ska handla om dragspel. Alla har vi väl problem med våra dragspel? Oh ja. Oh ja. Därför ska det handla väldigt mycket om dragspel idag. Lite för mycket om dragspel. Och därför så ska vi bege oss till Sågmyra utanför Leksand och Stig Eld, dragspelsexpert. Hej Stig! Hej på det. Det är något av en dragspelsexpert, kan man säga. Nej, det kan jag väl inte påstå, men... Satan! Du sa ju att han var dragspelsexpert. Nej, det sa jag... Nu har vi åkt 90 mil helt i onödan. Nej, inte. Vi har kommit 5 minuter in i programmet. Ja, men vi har 25 minuter kvar att fylla med dragspel. Hur fan ska vi lösa det här? Okej, topp 3 världens bästa dragspelare genom tiderna. Jag håller mig till Sverige. Vi tar då på vanligt dörrspel. Nils Fläcke. Plats 2. Vanligt 5-årigt dragspel. Erik Frank. Sen måste vi ju nämna Julabo. Så han är på första plats. Ja. Varför är Carl Julabo så outstanding? Jag vet inte, men han har väl det här rätta suget i spelningen när han framför sin musik. Jag tror inte det är många som kan härma honom. Okej, här kommer min topp 3 världens bästa dragspelare genom tiderna. Plats 3, Willy Westerinen. Plats 2, Veikko Ahvelainen. Och plats 1, Paul Norback. Titta vad snabb han är! Och titta på han här! De är snabba finnarna! Och de här! Oj, vad snabba. Vad snabba, ja? Ja. Och titta här, vilka flinka fingrar! Finska flinka fingrar. Och vad snabba de är på posten! Oj, den finska posten. Jag sätter 200 spänn på den till höger. Du, jag sätter min bil på den till vänster. Nej. Jo. Kom igen! Nej, kolla. Kom igen! Höger. Vänster, Höger. vänster, kom igen! Höger. Kom igen! Heja! Kom igen! Kom igen då! Heja! Kom igen! Titta, när hela programmet spårat ur här. Ja. Vad var det jag sa? Så går det alltid när man gör dragspelsprogram. Det är för knäppt ämne. Program om mat är populärt. Funkar alltid perfekt. Vi åker tillbaks till Stig så får han laga mat. Ja, lysande. En korv eller något. Ja, eller lunch. Vet du vad? Nej. Jag har kommit på något som är jättegott att ha på pasta. Liksom som en krydda. Heter salt. Salt. Smakar lite, ska man säga, lite beskt. Nej, inte beskt utan kanske lite sött. Lite beskt och sött blandat, fast lite stickigare. Ja, det låter gott. Salt. Ska jag lägga på minnet? Lägg det på pastan. Salt. Hej på er och välkomna. Tackar. Välkomna till mat. Idag befinner vi oss hos Stig Eld
i Leksand. Och idag ska vi göra då hacksylta. Ja, Ja. och pölsa. Och du har skaffat fram vad man behöver för att Ja, göra. det är ränta från en gris och 2 grishuvuden är det väl med. Så att det är man kan säga innehållet i en gris och 2 grishuvuden. Ja, Kan man göra det av något annat djur? Kan man göra det av till exempel älg? ja, det går lika bra. Det är vilket djur man har. Ja, Ja. men bra om man har att blanda in i ett grishuvud då, för det har en viss konsistens så det stelnar till och blir väldigt bra. Så ett grishuvud är att rekommendera. Ja, Går det att göra det här i vegetarisk tappning? nej det tror inte jag. Okej, vad är det första vi gör här nu? Ja, nu har vi gjort en panna så vi lägger i och kokar här. Det ska få koka en liten stund här. Ja, det ska... Det ser inte så gott ut på det här stadiet. Vad är det du lägger in nu till exempel? Nu är det lungor, Det är lungorna där. hjärta, Och hjärtat. här har vi lever, Där har vi levern där. brösten och det här är en del av grishuvudet. Det där är själva grishuvudet Ja. då. Ja. Många tycker kanske att det är lite äckligt att äta de här delarna av grisen. Är det inte så att har man väl dödat grisen, då är det väl lika bra att äta upp hela, så tycker jag. Ja, det tycker jag. Men då ska vi bara slå på locket så ska Ja. den här få puttra i 4 till 6 timmar. Ja, någonting det tar jag upp och provar. Och sen har vi kryddning och det andra sen. Japp. Måns, Ja, maten är klar. ja, Om 4 till 6 timmar ungefär. jaha. Men det är ju ett matprogram så du har väl förberett så att det är färdigt nu, eller? Get. Måns. Ja. Man äter gris, man äter ko, kalv, man äter groda. Ja. Get. Varför äter man inte get? Jag tror att det är så här, att det är helt enkelt inte gott. Nej. Det är nog inte gott. Fast gott, jag menar gott är väl ett högst subjektivt omdöme. Nej, det räcker inte som förklaring. Och när så pass många gillar bläckfisk, kossor och ostron så borde väl åtminstone någon gilla get. Här säljer ni lite annorlunda mat. Det är antilop, bison, björn, buffel och inte minst bäver. Men säljer ni get? Nej, get har jag inte. Är efterfrågan på bäversvans större än på get? Ja, det är den. Det är ju skogens skafferier. Och bäver? Ja. Ja. Nej, det måste vara som Måns påstod. Get smakar inte gott för någon. Att getter äter plåtburkar och luktar illa, det har man ju hört. Det kanske till och med är giftigt med get för att de är så smutsiga djur. Men är det extra besvärligt att laga till get? Nej, Men hur smakar get? det är väldigt gott kött. Och magert. Renlig, lättlagad smalmat som smakar mycket smakligt. Men ändå. Om vi säger 10 000 gäster så kanske det kommer in en och frågar om vi har get. Är det dyrt med get? Ja, en liten marknad som frågar efter men dock så stor så att det blir dyrt. Getproblematiken gnagde liksom inuti mitt huvud. Varför? Det finns massor med mat som är dyr. Ostron är ytterst märklig och dyr mat som äts. Eller ta rysk kaviar. Det är jättedyrt och framställs genom mjölkning av en stor suspekt sumpfisk. Mycket märkligt och dyrt. Men ändå exklusivt. Vänta. Märkligt, dyrt, exklusivt. För första gången på mycket länge så är en ljusning i matgetproblemet. Om man gör ett diagram där x-axeln får vara märklighetsgrad och y-axeln pris och exklusivitet. Och så placerar vi in några ätbara djur i systemet. Ägg, inte märkligt, inte dyrt eller exklusivt. Men små märkliga fågelägg från vaktel, konstigt och dyrt. Ostron, äta levande djur, konstigt och dyrt. Eller mjölkad stör, jättekonstigt och ytterst exklusivt. Brunsås på påse, vanligt och billigt. Det var när jag låst rörläste nummer 3 av Bröllopsguiden som spiken föll på plats. Elements of desire.
är det endast de riktigt exklusiva som fattat getens smaklighet. Är det sant det här att de finare samhällsklasserna har specialiserat sig på att smaska udda djur? Ja, det är ett klassiskt sätt att visa distinktion. Du ska ha det lilla extra kryddan, du ska ha det där äventyret som innebär att du inte åker tillsammans med folket. Folklig mat är ju sådant som man ska undvika och då betyder det att då blir det konstigt, precis som du säger. Ja, get är i sanning fint. Med andra ord borde det vara i de finare områdena man kan tänka sig att hitta en och annan get. Ja, jag sitter alltså på Djursholm, ett av Sveriges absolut förnämsta bostadsområden och spanar efter... Här har jag fixat en get. Är det den här trädgården eller är det här eller? Bryt här, klipp. Måns, vi kan inte visa upp geten innan, det är bara det att vi kan inte visa geten in. Vad arg du är! Jag menar inte alls vad aggressiv, vad är det för Kom Kajsa, och vad arg! Kan man hjälpa mig upp? Hej! Mycket riktigt. Det är alltså här, på Djursholm i Stockholm, som vi hittar... Du sa Djursholm. Vi är i Malmö, på Limhamn. Bryt! Mycket riktigt. En get, en miljonvilla tillhörande Antonia Axelsson Jonsson. Nej. Det här är det rika Måns, för fan! Mycket riktigt. En get, en miljonvilla tillhörande Antonia Axelsson Jonsson. Nej. Det här är det rika Måns! Nu sa du det igen. Det är pensionärshem. Du sa... Bryt! Du är hopplös. Du säger jag vad jag säger här. Jag säger vad jag säger. Du ska inte lägga dig i. Vad arg du är. Jag är trött. Vad arg! Som fan. Vad arg! Titta på det här. Getter, ja. Från att titta på en get på tv är steget inte så långt till att titta på vad som helst på tv. Snygg övergång, Måns. Tack så Jättesnyggt. mycket. Anders, Ja. hur ofta per år hamnar man i genomsnitt i en situation där man måste ställa in kanalerna på en tv? 2. Och hur lång tid tar det att ställa in en kanal? 1 minut och 45 sekunder. Ja. Sen är det 365 dagar på ett år och vi är 9 miljoner svenskar i Sverige. Det innebär att just nu är det hela 60 personer som håller på att ställa in tvåan. Vi ska skoja lite med dem. Ett enkelt litet bus. Det trista är att man aldrig får reda på vem det var man busade med. Men man kan ju trösta sig med att var sjätte som lyckades sappa över till tvåan just under Myrornas krig just nu står framför sin tv och har precis lyckats justera bort tvåan. Däribland kanske någon som mobbade dig på högstadiet. Alltid något. Ankan, ta med salsasås. Du, topp 3 Kalle Ankas brorsöner. Svårt, men då har jag 3 Knatte, 2 Chatte och 1 Fnatte. Fnatte? Tycker han är skön. Fnatte? Är du sjuk i huvudet eller? Va? Fnatte är hopplös. Han är sjukt överskattad. Jag skulle vilja ta bort Fnatte. Knatte, Chatte och Dilba. Ja, fast Dilba, det är en svensk artist. Ja? Ja. Knatte, Ja. Chatte Ja. och Josef Stalin. Nej, fast det är en gammal kommunistdiktator, kan det inte vara. Knatte, Ja. Chatte Ja. och Janne Långben. Fnatte! Anders Måns är ju inget önskeprogram, men just nu går det bra att ringa in på det här numret och önska just vår wienersångare. Och nu ska vi titta, vilken överraskning. Hej, det var Elin i Falun som jättegärna vill se vår wienersångare. Varsågod, Elin.
Tante schaut zum Fenster raus, Mutter da guck hin. Lacht die Sonne uns alle aus, ist denn das mein Wien? Malchen nimmt ein weißes Kleid mit dem blauen Band. Udda namn. Svensk skådis. Han spelat mycket stor näsa, spelat med Bergman. Udda namn. Womba Womba. Nej. Nej. Udda namn. Rolf. Nej. Nej. Womba Womba. Nej. Nej, det har du Nej, inte. just Rolf. Nej. Jag har en lista med udda namn här. Womba Womba. Har du sagt. Det säger jag. Rolf. Ja. Så har jag en till här. Somrig ostsås. Men det är ingen som heter somrig ostsås, eller hur? Nej. Somrig ostsås, det är inget namn. Nej. Här! Womba Womba! Ett av mina favorit-tv-program för några år sedan var Har du hört den förut? Med bland annat Evert Ljusberg. Och nu skulle jag vilja visa ett helt program, men vi hinner tyvärr inte det. Däremot så har vi klippt ihop det absolut bästa. De absoluta höjdpunkterna ur ett Har du hört den förut-program. Så han gnuggar på det där märket och vinner en Volvo. Och herre jävlar, han som inte ens gick ut folkskolan. Ja, om man dricker sprit så slipper man masker. Mopeder ska de ha. Och så säger du kockeli. Ja, det är inte riktigt lika kul som jag minns det. Nej, men humor är ju en färskvara. Annars så är det ju roligt med humor just. Ja. Ja, vad som också är spännande med humor är att det finns lite olika humor i olika delar av landet. Vi har den norrländska humorn. Lite eftertänksam. Vi har Göteborgs humorn. Jag tror att ni kommer ihåg i första programmet så byggde vi den här jättetrevliga stekmössan. Vitsig. Och vi har huvudstadshumorn. Kaxig. Lite hårdare. Just det. Och ett bra exempel på just det är Killinggänget. Killinggänget som gjorde en helt fantastisk serie för något år sedan. Och vi ska visa lite klipp från den. Pappa? Ja. Får jag gå och titta på Solförmörkelsen? Ja, visst. Så han går ju på krogen och får syn på världens snyggaste tjej i baren. Han får följa med henne hem. Ja. Det är inte utan att man ser honom framför sig. Womba Womba. Nej. Nej, och det var inte den här Rolf. Nej. Kan det vara den här såsen? Somrig ostsås? Men det är ju ingen som heter så, eller? Nej. Nej, det är inget namn. Somrig ostsås. Nej, det är ju en sås. Det är ju en sås. Rolf. Nu, ekonomi. Det finns nämligen ett sätt att tjäna 1 miljon kronor utan att anstränga sig överhuvudtaget. Det enda som du behöver är 2 stycken citroner. Så här gör du. Oj, Måns går iväg här. Pass på. Kamera 2, följ med Måns. Det ser spännande ut. Klipp till kamera 2, nu. Någon som jobbar på, säg Posten. Nej, går lite på tomgång det här. Kamera 1, pass på. Klipp till Anders igen nu. Åka brasa och nästan studsa på det sättet, va? Nej, det här verkar det är trist. Nej, vi klipp ettan Måns igen nu. Tjena Stig. Tjenare. Vad är du? Jag plockar undan lite här. Men du försörjer dig som smed alltså? Nej, det är bara hobby. Det här är väl en bra presentartiklar. Men vissa dagar man går in hit och då står man som en byfåna i ett vägskäl och bara glor, händer ingenting. Och då är det ingen idé att göra heller. Då går man in igen. Du har en himla massa folkabussar. Ja, det har blivit något med åren. Sen blir det väl lite grejer då. Man lägger i. Det är bra för vara. Du har dem som skåp, nästan. Ja, men lätt gjort.
Ja, du har mycket skrot. Ja, det är sån där bra grejer alltihop. Det här är väl lätt att behandla och ta med sig. Bara stoppa i sladden. Jaha. Men du Stig, du bor här mitt ute i skogen. Blir du inte ensamt? Nej. Jag träffade ju postbäraren. Här ligger det en massa frukt. Ja, det är till kaninerna. Det är till kaninerna, ja. De gillar frukt. Ja. Men ja, de är väldigt, väldigt söta. Man styckar upp dem i bitar, bryner dem och kör dem i storgrytor. Kan man liksom ruska ur benen va? Utan att ha några hjälpmedel, då är det färdigt. Och när det är gjort så är saken biff. Ja, citronerna de är såklart slut, men med 1 miljon på kontot så har du råd att köpa nya. Ska vi gå och ta lunch? Ja, det blir hacksylta. Passar perfekt. Vad gott. Ja. Så där Stig, nu har det här kokat i ungefär 5 timmar då. Ja, plus eftervärme. Sen har du fått stå på eftervärme, ja. Och du har också kryddat det lite grann. Ja, salt, vitpeppar, kryddpeppar. Mm. Men det är fint och genomkokt här, det ser man. Oh ja. Perfekt. Perfekt. Kan man ju också passa på att lära sig lite om anatomin. Det är ju trevligt. Ja, här har vi tungan, ja. Där tappar han talförmågan. Ja. Det är mycket kött. I huvudet där, ja. När vi började så såg det inte så gott ut. Men det börjar se lite godare ut. Ja. Det får vi hoppas. Ja. Fortfarande ser det inte jättegott ut. Det ska jag inte säga. Så. Kör vi igång det här underverket. Det gör vi. Ja, han går som fan ser du. Det är precis som det var när kungen gjorde korv. Ja. Ja, nu börjar det se godare ut. Ja. Det ser ut som lite mer köttpellets, kan man säga. Hopp, då kan du vrida av. Sådär. Nu är köttet malt. Nu ska vi krydda, tillsätta lök och vi ska koka upp det och röra om det en gång till. Och sen lägger vi det i formar, pressar och vi har färdig smedsylta. Ja. Sådär. Då var syltan till slut färdig då, Stig. Ja. Då är det bara att hugga in. Näringsrik mat. Ja, mäktigt. Mäktigt, smakar mäktigt, ja. Vad säger du, Måns? Jo, jag har faktiskt inte smakat på själva syltan än. Jag har upptagen med brödet här. Har du funderat på att bli vegetarian någon gång? Nej. Nej. Där går gränsen. Stig, det har varit fantastiskt att få besöka dig. Och tack för hjälpen med allting. Kom in och ta och ät. Så, jag lägger ifrån mig nu. Här. Ta med lite urspel nu. Tänk att du kan få lite musik till maten. Anders? Jag bajsar. Ja. Womba Womba? Nej. Rolf? Nej. Somrig ostsås? Nej. Nej. Kan det vara något med Womba? Tack ska du ha. Ha det så jättebra. Om jag får pocka på lite attention, som man säger i staterna, så har jag flugit från Sydamerika till Sverige och då fick jag den här läckra mineralvattnet som heter Nordic Mist, nordisk dimma. För att göra det lite mer exotiskt så har de då stavat Nordic här med ett danskt ett streck över så. Och det här är ju inte helt ovanligt. Motorhead, hårdrocksbandet från England, de stavar ju med 2 prickar över o-et. Exotiskt, lite mystiskt och kanske lite brutalt. Men när kollegorna i Trojan gjorde samma sak så blev det inte riktigt lika tufft. Sådär. Och det är kanske inte så lyckat att döpa sitt vatten till Nordic Mist, nördig dimma.
Men det är bra tänkt. Ja. Det finns många svenska ord som man hade kunnat piffa upp lite med några extra par prickar. Ja. Till exempel rovdjur, bogfläsk och skinkbog. Centerledaren Maud Olofsson har lite svårt att profilera sig med lite extra prickar. Maud Olofsson. Och de som hon representerar i sitt parti, de heter bönder. Stenhårt. Fnatt är sjukt överskattad. Yeah. Ja. Hopplös. Hopplös, ja. Han borde bytas ut. Absolut. Knatte. Chatte. Dilba. Ta lite chorizo. Anders, har jag hittat dem? Nej, det är inget här. Inget här heller. Här är nycklarna! Ja. I min ficka! Varför har jag inte kollat där? Nej, det är dumt. Bilnycklarna var i fickan. 8 timmar åt skogen. Ja, men se det inte så. Nej. Se det som något positivt. Ja. I fickan, av alla ställen. www.svt.se/Anders och Hans. Jag vet att du är hemma. Womba womba. Nej! Rolf. Nej! Som i ostsås. Chantiroon. Nej. Womba womba. Eller Rolf.